Vi har testat det här på den nya Halberazzo 412. Intill för ganska nyligen var vi väldigt restriktiva att promota det här systemet, för vi vill ju inte marknadsföra något som inte vi vet fungerar bra i realiteten. Och det har också funnits lösningar på marknaden som inte har varit tillräckligt bra. Men nu känner vi oss komfortabla med att vi har en riktigt bra lösning. Och då presenterar vi det också på marknaden. Och vi har med det i ritningar, i broschyrunderlag och så vidare. Och vi märker ju att det är ett väldigt starkt intresse från båtköpare att ha en sån här hjälp ombord. Eller framförallt våga ta steget att investera i sin drömbåt som man kanske annars skulle vara rädd för att man inte skulle kunna hantera på det sättet man skulle önska. Men nu kan man det. I och med att det är steglös betjäning så gasar man bara på precis så mycket som man verkligen behöver. Och behöver man inte ge full gas så gör man inte det, och då blir den väldigt tyst. Och det sparar ju ström dessutom också. Ja, det är ju väldigt fint. Alltså att man kan ställa in den så att båten ligger och trycker mot bryggan även vid frånlandsvind. Det är en oerhörd lättnad, och man kan göra det utan att behöva stå själv och trycka på knappen. Det hjälper ju ännu mer. Det gör att man faktiskt kan förtöja båten själv vid frånlandsvind om det skulle behövas. Och det finns olika former av kommentarer. Det ena, det är den där förvåningen att båten faktiskt rör sig i sidled. Det är ju någonting som ingen har sett förut. Och det andra är att den är så tyst. Ja. Så folk tror inte det finns någon bog- eller häckpropeller. Så tyst är den. Vi har haft journalister som har provat många andra liknande system, men säger klart och tydligt att det här är det bästa systemet de har sett överhuvudtaget på marknaden. Det här är ett system vi kommer att erbjuda i fler modeller. Alltså det är ingen tvekan om att båten blir mer attraktiv och lättare såld på begagnatmarknaden när den har ett sånt här system. Det är en framtidslösning. Vi får ofta frågan hur många personer behövs för att segla en sån här båt, och svaret är enkelt: minst en person. Färre går inte.